Ja, så vem är Klara Forsén som har skrivit på ett nytt treårskontrakt med Dalen? Hur känns det? Känns jättebra. Jag trivs väldigt bra i både Umeå och i föreningen, så att det kändes som ett ganska enkelt beslut att fatta. Så att jag är positiv. Ja, du klev upp från IBF Dalen inför den här säsongen. Hur sammanfattar du ditt första år i SSL? Det har gått lite upp och ner kan man väl säga. Jag hade vissa matcher gick jättebra, vissa matcher mindre bra, så att det var någonting jag hade väntat mig också, men det var jättelärorikt och se fram emot och fortsätta träna nu. Vad är den stora skillnaden mellan SSL och Division 1 då? Det går för det första väldigt mycket fortare i SSL och det är ju tempot och fysiken som är lite annorlunda. Ett hårdare spel, så det gäller att vara med. Mm. Vad kommer att bli nästa steg nu för Dalens damer tycker du lite grann? Nu har du varit ett år här i damlaget. Vad kommer damlaget behöva göra för att ta sig vidare i utvecklingen om man tänker så? Den här säsongen så fokuserar vi lite mer på det offensiva spelet. Jag tycker vi tog några positiva steg framåt och det gäller väl att fortsätta på den vägen lite grann och ja, jobba på det tror jag. Bra, tackar vi så mycket för intervjun. Tack.